Hej och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Politikpratarna, en podcast om politik på enkel nivå. Förra veckan så hade vi en intervju med Mohammed. Det var en intervju som verkligen, verkligen berörde oss och fick oss ur känslomässig obalans. Har du inte lyssnat på det här avsnittet så tycker jag verkligen att du ska göra det. Lyssna på Mohammeds resa från Syrien till Sverige. Men den här veckan så ska vi prata om trygghet och vi har valt att dela in trygghetsavsnittet i två olika avsnitt. Och vi kommer släppa båda avsnitten eh, samma vecka. Och idag så ska vi prata om eh, vårt försvar och hur, de, hur alla partierna ställer sig i försvarsfrågan. Så varmt välkommen säger jag att lyssna på veckans avsnitt. Hej Madde! Hej! Yeah. Hur mår du? Ja men nu är man lite sliten, klockan är halv ett på natten och vi sitter här och ska podda om eh, försvaret. Ja. ja, men det är en väldigt intressant fråga. Ja men det är det verkligen. Eh, vi hade ju egentligen tänkt att ha både försvaret och eh, om polisen i samma avsnitt. men det blev så himla mycket kring just försvaret så att vi kände att nej. Vi delar på dem och har två avsnitt istället. Ja, och så är det ju lite lättare att jämföra de olika partierna i de olika frågorna då. Annars så kände vi att det blir lite rörigt och det här ska ju faktiskt vara politik på enkel nivå så därför blir det två avsnitt denna veckan. Ja, men precis. Mm. Eh, positivt i veckan. Ja, vi hamnade på topplistan. Äntligen! På alltså podkoster. jag höll på att trilla av stolen. Jag gick hem tidigare i, vilken dag var det? I mm. Ja, Ja. Då gick jag hem tidigare från jobbet. Eh, och jag stod och lagade mat så tänkte jag så här, jag scrollar lite i topplistan. Man vet ju aldrig tänkte jag, men det var inte precis så att jag hade förväntat mig någonting. Och på 198 plats, där var vi! Yes! Och vi är ju nästan, det är som liksom en liten, li, liten milstolpe, ett litet delmål. För att det är så svårt att veta vad krävs för att man ska komma in på topplistan. Mm. Ingen aning. Men eh, nu, vi hamnar där, sen, sen så är det lite dagsformen det går att lite upp och ner men nu vet vi att vi är inte är så långt ifrån. Nej, så tack så hemskt mycket alla som eh, lyssnar på oss. Mm. Alltså, det blir väldigt överväldigande att ta in att det är så många som faktiskt lyssnar. Ja. För, för Marielle och mig känns det ju typ som att vi sitter här och pratar för oss själva. <laughs> ja, men lite så. Ja, men, jag tänker jag kanske är tio stycken som lyssnar men vi har ju ganska många lyssnare faktiskt. Så det är jättekul. Stort tack till er. Ja. Ja, annat positivt i veckan. Vi hade ju grillkväll igår. Eh, mm. Nu körde vi det sociala experimentet med familjen kan man säga. Ja, vi fick ju lära oss av Mohammed eh, Han vi, vi intervjuade i förra avsnittet. Mm. Att de är ju vana att alltid ställa till med stor middag. För hela familjen och för dem är ju inte bara familjen den närmsta utan det är ju hela släkten. Så de kanske är en 25-30 pers. Mm. Eh, och de lagar mat och umgås och liksom socialiserar sig och det är inget konstigt för dem och de tycker det är jättebra. Medan vi tycker att det är jättejobbigt. Alltså jag och Marielle pratar vi om nu då. Mm, för jag frågade han då att hur, men alltså hur ror ni hem en middag? Hur lyckas ni? Hur orkar ni? För att jag vet ju när vi träffar vår familj så är det ju skitjobbigt. Vet? Man får ju bara springa och bara fixa med maten och det ska diskas och dukas fram och mm. du vet. Mm. Eh, men då sa han att, använda alltså, alla hjälps ju åt. Det är sådär, säg att man så grillar. då. Givet männen, männen grillar och så är det ju för svenska med. Kvinnorna står gemensamt och lagar all mat och till, alltså tillagar och de gör allting tillsammans. Mm. Och eh, sen efteråt så plockar ju alla gemensamt undan tillsammans att man mm. hjälps åt, plockar undan, man hjälps åt med disken och då går det ju ganska fort och blir inte så jobbigt. Exakt. Eh, ja. Vi gjorde det här sociala experimentet med vår familj. Vi vet ju liksom att nu har de lyssnat på Mohammeds avsnitt. Mm. Precis. Hur gick det Marielle? Nu måste vi mm. göra en utvärdering av detta. Ja. Vi och, hade en jättetrevlig middag vill jag bara säga. Det var jättekul. Vi hade, det var din familj och min familj. Ja. Ja, och så var det eh, mamma och Janne. Precis. Så det var ju inte hela, hela familjen. Nej. var det inte Nej, men vi var, um, men vi var hela tio personer med barn. Yes. Det var inga 30, nej vi var tio. Ja, så eh, nej, men vad ska man säga? Ska vi ranka vår familj nu, vem som skötte bäst då? Ja, vi får se. Men det, det var ju lite så här, men vi hjälptes åt ändå. Det blev ett litet hopplock. För vi bestämde att vi skulle grilla tillsammans. Ni hade rätt mycket kött, ni fick så för köttet. Du och jag åkte och handlade för vi var i stan. Mm. Eh, handlade lite extra grejer, det var ju inte så jobbigt egentligen. Eh, det var lite pommes in i ugnen så vi behövde inte förbereda så mycket. Janne kom och gjorde en jättegod sallad. Mm. Den var kanongod. Yes, så den gjorde han. Och men so far so good. Ja. Men fram tills vi hade ätit upp så tyckte jag att det gick jättebra. Alla liksom drog sitt strå till stacken. Mm. Eh. Och sen kommer vi till diskningen. Vad hände alltid vid diskningen? Ja, jag vet inte. För då hade ju ja, Johan mest stått och grillat. Ja han var helt, han var ja. görtrött. <laughs> um. Vi andra hade dukat fram och lite sådär men det, ja, det var lite han var han var varm kan ja. man säga. Och sen så skulle vi diska så jag började plocka in och du och mamma började hjälpa till. Plocka in, så upp för trappan för ja. köket, vi har ju, bor ju i mm. eh, lägenhet mm. Hopp. Och det är ju sådär, vi ganska trångt kök så jag diskade det då för vi får inte plats att diska för många. Men ni, ni hjälpte ju och tog in allting i alla fall. Mm. Ja, det var ju typ det. Karlarna satt kvar och köta skit. Ja. Men vi har, vi har förbättringspotential där. Ja, men, men Jag ska vi. inte säga något för när vi åker till mamma och Janne så sitter jag själv där och jag gör faktiskt inte så mycket. nej Jag har, jag har faktiskt reflekterat över detta för jag vet ju att de lyssnar nu och mm. nu ska vi se detta rättvist. Så vi ska skärpa oss. Vi, vi måste massa. skärpa oss mm. allihopa här. Ja det måste vi. Jag, jag känner att jag blir väldigt inspirerad av Mohammed. Jag vill ha det, jag vill ha det med som, som Mohammed. Jag vill få in den kulturen i oss. Jag tror att vi alla skulle må mycket bättre av det. Men vi testade ju faktiskt att barnen skulle äta först. Och det blev mycket lugnare. Ja, det ja, var en bra idé. Det var en jättebra idé. Tack Mohammed för den. Ja, så den fortsätter vi med. Ja. De får alltid äta först så är det lugnt. Sen kan de gå och leka. Mm. Ha, yes. Nu måste vi vidare. Mm. Vi... vi finns ju på sociala medier. Ja. Facebook, Twitter och Instagram under namnet Politikpratarna. Vi har en hemsida, politikpratarna.se. Vi hör av er till oss om ni vill liksom anmärka på någonting eller ge oss positiv feedback och så vidare. Vi har en mejladress, info men det går jättebra att skriva till oss även på sociala medier. Glöm inte Lyssna på oss också då, det gör du ju förmodligen för att du lyssnar väl på det jag säger nu. <laughs> De ja, blev lite dumt där, ja. men jag menar vi finns ju där man lyssnar på podcast och nu äntligen fungerar vårt betygssystem i podcaster. Vi har ju ja. väntat på det, men nu finns stjärnorna där. Så gå jättegärna in och betygsätt oss. Och Fem stjärnor och en skitbra kommentar. Så blir vi jätteglada. Ja. <laughs> Idag ska vi ju då gå in och prata om försvaret. Ja, precis. Och vi har ju lagt upp det som så som vanligt. Vi pratar lite fakta som vi hittar från hemsidorna. Så vi pratar om varje parti, ett parti för sig. Fakta och sen egna reflektioner och åsikter. Och i slutet så summerar vi ihop lite. Och koraren en vinnare. Och koraren en vinnare. Exakt. Ja. Och nu tar vi vår vanliga traditionella base of Base of Facts har vi nu då kommit på att vi ska ha inför varje sånt här avsnitt för att förklara lite svåra begrepp och uttryck. Så att vi slipper förklara det när vi drar faktan, för då kan det ta sån himla tid. Första ordet. Vi kommer att prata om NATO och den försvarsallians med 28 medlemsländer som samarbetar inom gemensamma säkerhets och försvarsfrågor. Eh, vi kommer även nämna BNP, bland annat att, eh, att många partier kanske vill att vi ska ha 2 av BNP till försvaret i Sverige. Eh, och BNP står för bruttonationalprodukt, så det är ett mått på den totala ekonomiska aktiviteten i, eh, i ett land. Eh, och det kan vara under en tidsperiod och vanligen är det ju ett år och det är ju rekommenderat 2 av BNP för att kunna få ansök om medlemskap i NATO. Eh, vi kommer även prata om veteraner och det är en person som deltagit i ett eller flera krig. Vi kommer även nämna våldsbejakande extremism. Eh, och det är ett samlingsbegrepp för rörelser ideologier eller miljöer som inte accepterar en demokratisk samhällsordning och som främjar våld för att uppnå ett ideologiskt mål. Och ideologi, det är hur ett samhälle ska organiseras och styras. Vi kommer även nämna förbandsverksamhet. Och det är en grupp inom det militära. Och alliansfrihet. Sverige är ett militärt alliansfritt och det innebär bland annat att vi inte ingår avtal om ömsesidiga försvarsgarantier och att vi själva ansvarar för försvaret av Sverige. Ja, det var ja, lite, lite svåra ord så som vi tycker som kanske inte är så självklara att man ska förstå. Så nu kör vi igång då. Och då börjar Marielle med Socialdemokraterna. Socialdemokraterna vill att Sverige fortsatt ska vara militärt alliansfritt. De vill utöka och fördjupa internationella samarbeten. De vill att Sverige fortsätter uppgradering av den militära förmågan. De vill stärka det nordiska totalförsvarssamarbetet och samarbetet i Östersjöregionen. Och de vill ha kvar värnplikten som de själva återinfört. Den säkerhetspolitiska ska utvecklas för att stå emot de allt mer komplexa säkerhetshoten som till exempel klimatförändringar, terrorism, våldsbejakande extremism, cyberattacker och attacker mot samhällsviktiga it-system operativa förmågan i eh, krigsförbanden ska prioriteras. Och Sverige ska ha en stark röst för nedrustning och bedriva frågorna med likasinnade stater inom FN. Sen vill de också stärka FN, för att vi ska samarbeta mer med dem. Och de vill också bygga mer på sin försvarsallians med Finland. Mm. Lite reflektioner? Vi kan ju börja med att vi ska vara alliansfria. Mm. Alltså och med det menar vi att vi ska inte binda upp oss och... Ja, de säger nej till NATO. Ja, Jag glömde precis. säga den och den är ju... De, de säger nej till NATO och det innebär ju att de vill vara alliansfria. Ja, att vi ska vara fria att bli allierade ja, med vilka som passar oss när det ska ske. Alltså ja, i framtiden. Mm. Eh, och sen vill de ju ha värnplikt. Ja, vilket de lite... De har ju börjat med det redan men del är med på frivillighetsbasis tror jag. Mm. Om jag har förstått det rätt. Ja, eh, ja men... jag men... tycker du om värnplikten då? Alltså det är så tråkigt att vi behöver det. Alltså... Men samtidigt så behövs det. Vi behöver rusta upp nu. Det är lite sådär, jag känner... Vi, vi kan inte blunda för det längre. Nej. Vi kan inte bara gå i tron om att vi kommer alltid ha fred. Och, men man vet aldrig, tiderna förändras. Mm. Men sen tycker jag det är bra, för de trycker mycket på det här med att vi måste ju ändå rösta upp försvaret. För att det är ju mer än en, en krig där ute. Vi har ju eh, klimatförändringar och kriser som sker. Ja, naturkatastrofer. Ja, mm. och jag menar det är ju minst lika viktigt att vi rustar för hur vi ska göra Alltså när det sker. Mm. Så det är, men jag tycker det är bra. Här nu inser man att ett försvar är så mycket mer än bara mot försvar mot krig. Så är det ju. Mm. Mm. Då går vi vidare. Då ska jag ta Miljöpartiet. Mm. Miljöpartiet vill stoppa vapenexport till diktaturer. Det vill bevara Sveriges militära eh, alliansfrihet. Och det vill prioritera det för civila försvaret så vi kan klara av hot som naturkatastrofer, miljöförstöring, te teknologiska katastrofer med mera. Eh, och det vill att Sverige ska jobba för fred i världen. Sen säger de nej till NATO. Mm. reflektioner. Ja, Ja. stoppa vapenexport till diktaturer tycker jag låter väldigt klokt. Ja, de är ju väldigt mycket för att eh, vi ska inte, ge. när man är diktatur då är det ju inte som här att här är det befolkningen som bestämmer. Eh, och de, det är ju väldigt farligt att bara, skicka ja, vi vapen dit och de, alltså förstör länderna och... Ja man vet inte bit. vad de använder det Nej. till. Nej, precis. <gör> Så att eh, det tycker jag är jättebra. Mm. Väldigt, väldigt, väldigt bra. Sen är de väldigt mycket för att de vill ju jobba mycket för fred och jag tycker att den tanken är bra. Och någon måste ju börja för att jobba mot den här freden. Jag tycker det är väldigt fint av dem faktiskt att, att de trycker på att de verkligen jobbar åt det hållet. Sen tror jag inte man kommer inte komma hela vägen för det finns så mycket mer bakom som gör att det inte är fred. Som inte vi i de här delarna av länderna kan eller länderna här vid kan påverka eller ja, mm. Nej, men precis. Så är det ju. Tyvärr är det ju så. Ja, mm. men visst. Man måste ju ändå jobba mot det, mm. för att det ska bli bättre. Helt klart. Ja, yes. då går vi vidare till Vänsterpartiet. Ja. Svensk säkerhetspolitik ska främst bygga på fredliga lösningar och på att förebygga kriser snarare än att förespråka militära alternativ. Och Vänsterpartiet värnar den militära alliansfriheten, de vill satsa på förbandsverksamhet, och de säger nej till NATO. För NATO innebär att vi tvingas in i krig vi inte vill delta i, och Sverige ska inte ingå i en kärnvapenallians vilket NATO i sin konstruktion är. Så Vänsterpartiet vill istället bidra till att öka FNs möjlighet att agera fredsfrämjande. Och de vill förbjuda vapenexport till diktaturer. Madde, lite reflektioner? Ja, alltså. Jag tycker de är lite naiva. Jag tycker det är bra att de jobbar mot fred, men jag tyckte det var Alltså man måste ändå ta lite i beaktande att det finns hot där ute som kan komma hit. Ja, precis. Alltså det, det skrämmer mig att de tar det så lätt på det. Och bara ser till naturkatastrofer och... Jag hade nog önskat att de, de vill jobba mot fred och jag, de vill inte gå med i NATO och det är helt okej okay att de mm. har den åsikten. Men vad ska vi göra istället? Hur, hur ska vi liksom jobba istället mot sådana attacker utifrån. Alltså det känns som att de bara slår det ifrån sig som att det kommer inte existera. Ja. Men de vet vad de vill. Ja. De är väldigt tydliga med att det här står vi för. och Men här alltså, vill vi, Så att det är ju bra. Jag tycker väl ändå liksom Ja, här kommer vi igen till det här i det bästa av världar. Ja. Så är det klart att jag vill ha det så som de skriver. Alltså mm. då, då tycker jag, hade det inte funnits krig, hade det inte funnits onda människor där ute, då hade det varit en jättebra politik. Mm. Men, men jag håller med dig. Men jag, det blir ju liksom, det är ju inte så det är. Ja, vi kan inte riktigt sticka i huvudet i Nej, det är lite så. Mm. Ja, nej, men vi går vidare till eh, Sverigedemokraterna. Mm. Sverigedemokraterna vill successivt öka försvarsanslaget till 2,5 procent av BNP och öka antalet värnpliktiga och förband. De vill säkra frivilligorganisationers verksamhet genom ett eget grundanslag. De vill införskaffa ett modernt strategiskt luftvärn baserat på svensk radarteknik. Sen vill Sverigedemokraterna utöka militärens möjligheter att bistå polisen vid vissa typer av insatser. De vill ha en försvarsallians med Finland. De ser ett partnerskap med Nato, men motsätter ett militariserat EU, vilket gör att Nato och EU får parallella kapaciteter. Det vill ha ett fördjupat nordiskt försvar och säkerhetssamarbete. Marielle. Ja, vi kan reflektera lite då. Mm. Partnerskap med EU med ett militariserat. Nej. EU, ja. nu, nu blandade jag ihop ja. det där. <laughs> partnerskap med NATO. Ja, Man tack. De motsätter ett... Eh, alltså, de vill gärna ha ett partnerskap med NATO men de vill inte att vi ska få ett militäriskt EU. För då säger ju Sverigedemokraterna att då får vi parallell kapacitet. Alltså då lägger vi otroligt mycket krut på två linjer som går parallellt både i NATO och inom EU. Så jag tolkar det som att det är ju bättre att slå ihop det då. Eller inte slå ihop det, det är inte det de vill, utan att det är bättre att alla jobbar på samma spår så att vi har en kapacitet, en stor kapacitet. Mm. Så tolkar jag det. Ja. Sen vad de menar med partnerskap med NATO. Om det är att de vill ha ett medlemskap i det. Jag fattar inte varför de skriver partnerskap men. Det Tänk. känns ju med att de sa att de vill ha ett BNP på 2,5% så känns det som att de vill bli medlemmar i NATO. Mm. Men De höjer ju BNP till 2,5%. Alltså det är ganska högt. 2,5% av Sveriges ekonomi kan man ju nästan säga. Mm. Ja, in i försvaret men. Mm. Ja, lite att fundera på. De är lite otydliga ändå vad de vill där tycker jag. Ja, den, ja det är de, i den är de väldigt otydliga. Annars så har de ju en väldigt stark försvars, vad ska man säga, försvarspolitik. Med den här, jag tycker det är väldigt bra, de här frivillighetsorganisationerna. Här har grundanslag? de ett grundanslag. Så att de, alltså grundanslag är ju att de vill ha ja men, vad ska man säga som lite peng? Bidrag. Bidrag heter det. Ja men <här> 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 de får lite bidrag till att de ska hjälpa till frivilligt. Vi har ju väldigt många frivillighetsorganisationer som vi faktiskt behöver lyfta lite och vi är oerhört tacksamma över att de finns. Mm. Jag tyckte det var lite intressant att de tycker att, att de vill utöka militärens möjlighet att bistå polisen vid vissa typer av insatser. Mm. Och det är inte fel att tänka. Vad alltså, du menar de med bistå? Att de ska hjälpa till. Ja. Om ja. man tänker vid katastrofer som så är det jättebra. Ja, precis. För mig är det en självklarhet att det ska vara så. Det det ja det borde gå lite mer hand i hand. Ja, ja. Och försvaret, faktiskt. ja det tycker jag. Ja. Och om det inte går hand i hand så borde de verkligen jobba mot det. Ja. Mm. Ha, då går vi vidare. Mm. Och då är det Moderaterna. Ja. Moderaterna vill öka resurserna till Försvarsmakten. De vill att Sveriges försvarsanslag ska uppgå till 2% av BNP inom 10 år. De vill ha bättre krisberedskap och totalförsvar som kan möta alla slags hot. Och alla slags hot kan ju vara klimatförändringar som sker, cyberattacker, ja, så att inte bara sånt som är krig, utan det kan vara annat som hotar också. Och Moderaterna vill bli medlem i NATO. Mm. reflektioner var det? Ja. Eh. Ja, de vill ju bli medlemmar i NATO. Ja, första partiet som vill det nu då. Och då säger de ju att Sveriges försvarsanslag att det inom tio år ska gå till 2% av BNP. Och NATO säger ju att man bör ju ha det i sitt försvar om man ska vara medlem i NATO. Får man bli medlem i NATO innan? Eller ja, räcker det med att man har det som mål? För annars så dröjer det ju tio år innan vi får bli medlemmar i något då. Eh, jag läste ju att det var något land som hade 1,5 så det är nog förhandlingsbart men det bör ligga på 2,5. Det är rekommenderat att det ska göra 1, det. två, menar ja. du? Ja 2 menar men... Jag. <laughs> ja, men eh, ja, jag är bara en liten sån undrar om. Ja. Men man borde ju få bli medlem tidigare. Bara att man har det som mål. Så jag, jag har faktiskt inte läst på om NATOs kvalificeringskrav Aj. riktigt. Men äh, ja, de vill ju absolut jobba mot det i alla fall. Mm. Och personligen så tycker jag att det känns tryggt. Jag hade känt, för mig är det en trygghet att bli medlem i NATO. Mm. Jag När vi också. är inne på trygghet nu då. Ja. Äh, och det är för att jag tycker att äh, Sverige har rustat ner sig så mycket under lång period och det kommer bli tufft det här. Händer någonting nu så är vi, vi är väldigt utsatta. Mm. Ja, man vill gärna ha den tryggheten. För vad ja. som helst kan hända. Ja. Det är nya tider nu. Det är ju det. Och jag tycker liksom att vi får inte bli na för naiva. Tänka sig att jag vill gå så hårt. Jag trodde inte det om mig själv. Men när man liksom känner att man är inne i de här frågorna så Ja, ja jag är för ett medlemskap i NATO. Ja, Jag också. Bra där. Ja. Då går vi över till Centerpartiet. Ja. Centerpartiet vill ha ett rustat försvar i hela landet. De vill ha ökade försvarsanslag, alltså mer pengar till försvaret. Det vill öka samarbetet med andra länder i Norden och EU. Så det vill även starta processen att ansöka om medlemskap i NATO. Det eftersträvar ett nära samarbete med Finland. Det vill stärka stödet till veteraner och deras anhöriga. Det vill ha ett robust civilt försvar även om ett krig innebär andra förutsättningar. Det vill även ta tillvara på de frivillighetsorganisationer och volontärer som finns vid krissituationer, till exempel Missing People. Det vill införa värnplikt, men i första hand att det ska vara frivilligt. Det vill kriminalisera samröre med terrororganisationer och stödjande av terror. Sen vill det förbjuda offentliga medel till organisationer som sprider våldsbejakande budskap. Lite reflektioner? Ja, vad ska man ta? De hade ganska mycket faktiskt. Ja, men de vill, alltså de vill ta hårda tag mot terrororganisationer. De vill kriminalisera samröre med terrororganisationer och stödjande av terror. Och för mig blir det ju bara sådär när man läser detta, då, aha, är det inte redan det? Nej, precis. Tänkte, det är ju rätt så skrämmande ja. att det inte redan är olagligt. så alltså det är ju väldigt bra att de vill kriminalisera det nu då. Jag vet ju att Centerpartiet har jobbat mycket för sånt här, även att sprida eh, oh, osann propaganda inom sånt här. Mm. Också att de har varit helt emot det. Och jag tycker det, jag tycker det är rätt bra. Ja, aj, aj, man blir bara lite förvånad. De trycker också mycket på frivillighetsorganisationer som Missing People. Mm. Jättebra. Alltså ta hjälp av allt vi kan ta hjälp av. Tycker jag. Ja och speciellt vid naturkatastrofer eller som Missing People när när, när man försöker hitta saknade personer. Ja. Jag vi har, har ju själv varit ute på skallgång med dem så att mm. Det är en betydande insats. Ja, men det är det. Mm. Och i och med att vi har så lite resurser överallt i både polis och försvar så. Mm. Skitbra. Ja. Då är det dags för Liberalerna. Ja. Liberalerna vill förstärka försvaret så att försvarsanslaget inom tio år ska uppgå till minst 2% av BNP. De vill att Sverige ska ansöka om medlemskap i NATO. De vill återskaffa värnplikten men aktivt arbeta för att maximera antalet frivilligt sökande. De vill förbättra arbetsvillkoren plus lönerna för soldaterna. Och de vill öka den militära närvaron på Gotland. De vill anordna en ny storskalig internationell stridsövning år 2020 till år 2021. De vill stärka stödet till veteranerna. De vill införa ett demokratikrav för medlemskap i FNs råd för mänskliga rättigheter. De vill inrätta en hedersmedalj för särskilt berömd, berömvärda internationella insatser. De vill ha ett demokratikrav i svensk vapenexport. Sverige ska inte sälja vapen till diktaturer. Liberalerna vill slopa sekretessen hos ISP, Inspektion för strategiska produkter, om mottagare och typ av krigsmaterial. Sekretessen har gjort det möjligt att exportera till diktaturer utan allmänhetens eller riksdagens kännedom. Alla former av deltagande i terrorverksamhet ska kriminaliseras. De vill ge polisen ansvar för att samordna våldsbejakande extremism. Madde lite reflektioner. Vilket kan ju ta det här ISP då. Ja. Alltså jag är lite förvånad över att det, det är sekretess på när man säljer vapen. Ja, faktiskt. Ja, vad, vad är det för mening med det? Ja, men det, det är inte. klart man måste ha koll på vem man säljer och vad man säljer för någonting eller? Är det det vi säljer då? Alltså det är någon från Sverige. Säljer. Ja, företag Du vet, jag. det är så jävla typiskt svenskt. Det är vara så jävla sekretess <laughs> hela tiden. Ja. Så då får du inte säga vad du heter. Eller var du, eller var du skiter någonstans. Aj. Men ibland går det för långt. Sen är det klart att vi ska veta var vi säljer våra vapen. Till vem? Jag är... Och att inte ens riksdagen, alltså de som sitter i riksdagen får veta det. Alltså jag... Alla varningsklockor hos mig bara ringer. Det är liksom ding, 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 ding. Ja. Inte bra. Nej. Nej. Nej, det här måste man ju få kontroll över. Det är bra, bort med den. Bra där Liberalerna. Bort med den sekretessen. Mm. Ähm. Annars så tycker jag faktiskt att Liberalerna har en väldigt bra, alltså genomtänkt eh, försvarspolitik. Det, det känns ju att detta är liksom deras ämne. Ja, verkligen. Ja. Eh, de är väldigt tydliga med och de vet att ja, men det här vill vi och ganska självklart ja. för dem. Och de vill ju även vara medlemmar i NATO. Mm. Ja, och sen vill de ju återskaffa värnplikten. Men aktivt arbeta för att maximera antalet frivilligt sökande. Och det tycker jag också är väldigt bra. Mm. Att de vill ju ha, de känner att det är jätteviktigt att ha värnplikten, men vi börjar först med de frivilliga. för Att se vad det leder. Mm. Sen är det sådär, nu blir det kris, vi behöver fler, då får det bli plikt. Och det, så är det ju. Ja. Och då måste man ju gå in hårdare. Så är det, det... det jobbiga där tycker jag är att då är det nog för sent. Vi borde inte så. ha tagit bort värnplikten från första början för då hade vi haft mer rustat. Mm. Även om jag tycker att tvinga någon inte rätt väg. Jag tycker verkligen inte det. Jag, jag var väldigt glad över att jag var tjej. För det var ju typ män som jag ja, och, tvingade. Ja, och det är ju inte rätt att bara det är männen Alltså nej, du ska ju leva i ett jämställt samhälle, då får det ju bli. Ja, men så är det ju nu, om det blir värnplikt så är det ju båda. Ja, då är det ju tjänsten Men eh, jag tyckte fortfarande det var väldigt skönt att jag var kvinna. Ja, precis, man slapp oroa sig. Ja, men just det här med att tvinga någon annan. Mm. Ja, jag vet inte. Nej, nej. Japp. bra politik. Då ska vi gå till sista partiet och det är Kristdemokraterna. Ja. Kristdemokraterna vill att Sverige satsar 2 av BNP på försvarsbudgeten. Pengarna ska bland annat gå till att fördubbla armén. De vill inte att några offentliga bidrag ska gå till extremistiska organisationer. Och de vill tredubbla antal intagna till värnplikten. Den som inte vill göra vapentjänst ska beredas till civiltjänst. Sen säger de ja till Nato. Reflektioner, Marielle? Ja. Eh, nej men här tycker jag de går in väldigt bra med att det här med värnplikten, om du inte vill ha vapen, en vapentjänst så kan du få ett civil, civiltjänst. Ja. Det tycker jag är jättebra faktiskt. Ja då, då känner jag mig lite tryggare om jag ska bli tvingad till eh... till värnplikt. Ja, Eller precis. Så. Ja. Nej men jag känner också att, ja men fine man kan mötas lite halvvägs. i ja, lite Ifall så. att man en, en i dum så inte kan hantera vapen liksom. Jag tror inte man ska sätta ett vapen i mina händer i alla fall. Jag kommer vara livrädd. Ja. Oh. Nej, och sen. Ja, men resten är ju rätt givet. Ja, eh, ja till NATO. Mm. Hela alliansen är ju då ja. ja till NATO. Precis. Så då vet man var de står där. Ska vi köra lite summa summarum? Ja, men det tycker jag. Jag har med Madde, ska vi summera lite nu då? Ja. Eh, något som är väldigt lätt att ta på det är ju den här NATO-frågan, ja eller nej till NATO. Mm. Där har vi två läger. Alliansen är för ett starkt ja medlemskap i NATO. Plus Sverigedemokraterna. Ja, de var, de var lite... Fast jag förstår inte om de bara vill att man ska samarbeta eller om nej. de är för ett medlemskap. Så jag kan inte riktigt placera Men dem i denna fråga. De är mer ett ja än ett nej. Ja, det känns lite så. så. Är det ju. De vill i alla fall ha ett partnerskap. Mm. Och nej har vi ju då Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Mm. Eh, sen så är ju Alliansen i alla fall för en värnplikt. Men att den mer ska vara på frivillig basis. Ja, precis. Annars är ju alla partier. För värnplikt. Ja, det är den rödgröna med. Är alla det? Var alla är på den rödgröna? Vänsterpartiet är lite klurigt där. De skriver faktiskt ingenting om värnplikten. Eh, och de är ju väldigt mycket, de går ju väldigt mycket åt det här fredsliga hållet. Så jag är osäker, jag vet faktiskt inte om de vill ha värnplikt eller inte. Mm. De skriver ingenting om det. Någonting i mig vill säga att de inte vill för att de går till fredsliga, men någonting i mig vill också så, nej, de tycker nog att vi ska bygga på försvaret känns det som. Alltså, vi måste ju ändå bygga på försvaret just för vi har ju andra kriser. Ja, men eh, värnplikt vet ej. Nej. Nej. De säger, Så de gemensamt det är ju också att alla partier faktiskt vill satsa mer på försvaret. Alltså i pengar. Det ja. känns som ändå att det är gemensamt, men sen är det olika hur mycket de vill satsa. Alliansen vill ju satsa lite mer och komma upp i de här 2% av BNP. Mm. Eh, förmodligen för att de ska då komma upp i det här så att de kan ansöka om medlemskap i NATO. Precis. Tänk man, ju. Ja. Det här kopplar ju vi ihop lite själva, att det är mm. därför de vill det. Eh. De andra lägger ju inte in så mycket pengar och Det är ju Sverigedemokraterna då, de vill ju faktiskt upp till 2,5% mm. eh, i BNP. Men Vänsterpartiet, Sossarna och Miljöpartiet nämner inte pengarfrågan på det sättet. Nej. Men det är klart att de vill rusta för försvaret. Det vill ju alla partier just för vi har naturkatastrofer och hela den biten. Så vi måste just stärka oss i det. Och gemensamt har ju också alla partierna att de vill förstärka Nordens samarbete. Ja, precis. Mm. Men nu tycker jag att vi korar en vinnare. Vi rankar dem. Ja. Men vi börjar längst ner. På plats nummer åtta har vi Vänsterpartiet. Ja. Ja. Kort motivering. Alltså den är bra politik i en värld full av fred och att alla människor vill alla det bästa. Men det blir inte i dagens läge och hur det ser ut idag så känner inte jag att Alltså att det går att tänka som dem riktigt. Det blir lite naivt. Vi blir väldigt sårbara här i Sverige då. Ja, precis. Ja, så det känns inte så tryggt. Nej. Eh, sen de här, de som kommer mer här neråt nu, det är liksom, det är bara så det blev. Vi har, vi har ingen vidare motivering mer än att de stack väl inte ut på något sätt riktigt. Nej, den här försvaret är lite same same för partierna, det de skiljer mycket åt det är ju NATO, icke NATO. Ja. Och i och med att du och jag är för NATO så blir det lite de som inte tyckte NATO kanske hamnar längst ner. Ser jag nu att de har gjort. Så Miljöpartiet hamnar på sjunde plats. Socialdemokraterna på sjätte plats. Och sen kommer Kristdemokraterna på femte plats. Mm, precis. Och på fjärde plats har vi Moderaterna. Mm. Så nu kommer vi ju till topp tre. Ja. Och på tredje plats så har vi Sverigedemokraterna. Japp. Och det är för att ja, de har ändå tänkt igenom sin försvar, så den, jag tycker den går lite hand i hand med ja, helt okej okay så. Mm. Det var bara det här lilla förvirrade partnerskapet som förvirrade helt enkelt ja. för partnerskapet med NATO. Men så de, de ja. fick i alla fall en tredje plats. På andra plats så har vi Centerpartiet. Jop. Och det, där känner jag att eh, ja, men de har ändå en eh, tydlig försvarspolitik som, eh, som är trovärdig. De har tänkt till. Ja, det märks. Precis. Ja. Men de som har tänkt till allra mest tror jag, de som trycker mest på för, försvaret. Och det är ju egentligen inte så förvånande. Nej. Men det är ju då. Liberalerna. Ja. Eh, grattis Liberalerna till första, första plats. Precis. Det, ja, men det är kul, men de, de jobbar ju mycket, mycket, mycket med den frågan och den punkten. Ja, så att de förtjänar den platsen. Ja. Yeah. Och nu är vi färdiga för idag. Mm. Och vi, på fredag kommer vi släppa avsnittet om po polisfrågan. Precis. Där vi ställer alla partierna emot varandra. Så glöm inte att lyssna då. Jag heter Madeleine Almqvist och med mig har jag Marielle Almqvist och det är vi som är politipratarna. Hej då!